Jag bröt mitt bröd som andras hand fått baka och drack mitt vin som jag ej själv beredde. Det som haft mödan fingo aldrig smaka, dess frukt för det på mörka vägar trädde. Vad jag har sått skall du i morgon skörda, och må mitt säde hundrafaldigt bära. Det bära fröjd som bära andras börda, det skära liv som andras skördar skära.